någon som har digital panik? Nej, vad skönt. Nu ska vi se här om jag får fram min lilla slide. För att min bok heter just Digital panik. Och det är av olika anledningar som tänkte att jag ska gå in på lite snabbt nu. Och så här ser den ut. Jag har försökt att illustrera panik genom det här skrabblet där. Jag kommer väldigt väl ihåg när jag var 15 år gammal. Bodde i skolorna, småländska skogarna. Och en dag så knackade världen på dörren. Jag tänkte jag skulle spela en liten kärlekshistoria för er här. En kärlekssång. Vackert, va? Ja, så lät det ju bara värre. Där började min kärlekshistoria till internet. Jag började läsa på universitetet, började jobba med digitala frågor. Och för sådär en 10 år sedan så började jag också föreläsa. Och då var jag en sån här otroligt entusiastisk teknikoptimist. Och det var en tid där vi pratade om att de här digitala kanalerna som vi nu sitter på, de skulle göra världen bättre på så många sätt. Vi skulle kunna mötas över nationsgränser, vi skulle kunna få nya perspektiv. Vi skulle nästan mötas i en stor världsomspännande kram. Och på jättemånga sätt så har ju våra liv blivit mycket bättre. Det finns en spännande studie som visar att många av oss hellre lever utan skor i en vecka än utan mobilen. Så vi har ju blivit mer eller mindre beroende. Samma studie säger att 28% av iPhone-användare hellre lever utan sin partner i en vecka. Jag vet inte vad ni säger om, om det där. Men vi vill ju absolut inte backa bandet. Men idag så ser vi också den andra sidan. Här med rubriker till exempel att internet är trasigt. Det blev kanske inte som vi ville på alla perspektiv. Och här fick jag då som superteknikentusiast en liten personlig identitetskris. Så jag tog en liten paus. Läste väldigt mycket, tänkte väldigt mycket och skrev då den här boken. Så den ena sidan av den digitala paniken, det handlar om det här. Att har vi förlorat kontrollen över våra egna beteenden? Vad gör våra barn framför skärmarna? Och så vidare. Och så möter vi ju olika typer av rubriker i media. Att multitasking är dåligt för oss. Det är en katastrof för hjärnan och vi blir bara stressade av det. Att skärmar försämrar våra barns förmågor. Att sociala medier orsakar psykisk ohälsa, framförallt bland unga tjejer, och att tekniken gör samtalen ytligare och så vidare. Det vill säga det blev någonting annat också. För att ta ett konkret exempel. Ska vi se. Den här lilla filuren ska symbolisera notifieringar som vi är vana vid, både på mobilen och på datorn. Och det finns en studie som visar att vår IQ går ner med 10 enheter när vi sitter framför datorn och samtidigt har ett oläst mejl. Alltså blir alltså lite mer korkade. Så det här är en utmaning. Hur ska vi hitta vår balans? Det är den ena digitala panikbenet. Och det andra har med samhället att göra. För vi har ju också förstått att de sociala medierna som vi ju älskar också har möjliggjort för problematiska aspekter som till exempel falska nyheter, trollarmer och propaganda och filterbubblor, att vi blir snarare mer inskränkta. Missbruk av data, att man kan köpa människors åsikter och så vidare. Det vill säga nästan att demokratin har blivit hotad. Så nu är vi i ett läge där vi tänker, okej, gör om, gör rätt. Och när vi då blickar framåt så är det ju också en poäng ifall vi kan lära oss av de 10 åren som vi har sett. Och vad vi då kan ta med oss. Och den första som jag skulle vilja ta upp det är att det blir inte alltid som vi har tänkt oss. Av olika anledningar. Så vi kan ha en god tanke, men det är också väldigt viktigt att vi har med oss det in i framtiden. Och nästa, att vår mänsklig skevhet påverkar resultaten. Att jag är kanske inte så rationell som jag tror. Även om jag trodde att jag skulle få nya perspektiv så kom filterbubblan där. Och egentligen så vill jag bara umgås med likasinnade. Nu går vi in i nästa digitala era. Vi hörde precis om artificiell intelligens, vi pratar om robotar och 3D-printers. World Economic Forum har kallat den här eran för den fjärde industriella revolutionen. Och den här teknologin är nästan ännu mer kraftfull än den vi har sett de senaste 10 åren. Så när vi nu då tar nästa steg så är ju en väldigt logisk och smart sak. Det är att lära av misstagen och faktiskt utgå ifrån det här perspektivet när vi nu går vidare. Det vill säga, vi behöver ställa oss frågan, vad vill vi att tekniken ska göra? För vi har nästan hamnat i det läget där tekniken kan göra allt. Eller väldigt mycket i alla fall.
Så när vi nu går in i framtiden så är jag själv i alla fall fortfarande en teknikoptimist. Jag är inte lika naiv som jag kanske var tidigare. Och jag har insett att teknik handlar absolut om tekniska aspekter, men det handlar lika mycket om människan och det samhället som vi vill ha. Tack! Tack så mycket. En liten snabb fråga är det här, vad vi vill att tekniken ska göra. Tycker du det också, är det också en fråga jag kan ställa till mig själv? För jag känner att jag använder väldigt många tjänster bara för att de finns och för att andra människor använder dem. Japp, absolut. Och det är många, det märker man ju nu att det är väldigt många som börjar ta tillbaka kontrollen över till, framförallt mobilen, för det är den vi plockar upp 150 gånger per dag. Där vi drar ner på notifieringar, vi sätter regler för oss själva. Vi kanske inte har de här lockande apparna på startskärmen, utan vi kanske lägger just in dem i mappar lite längre bak. Så att just för att man ska få arbetsro, för att man ska kunna känna att det är jag som styr. Annars så sitter vi ju lätt där. Framförallt jag gick in på Instagram lite för mycket, så den har jag lagt lite längre bak och så vidare. Perfekt. Tusen tack. Här har du lite internetchoklad. Fantastiskt. Jag tar mikrofonen. Tack. Tackar.